Såg du vad det var? Alltså, jag vet inte. De tror de har en ulv som har angrepet och tagit liv av en lokal ungdom. Ulv dräper inte människor. Jag har jaktat detta hela mitt vuxna liv. Det är en varg. En ulv. En varulv. Tro mig när jag säger att ni har med ett blodtörstigt odjur att göra som måste stoppas för smitten breder om sig. Blodslinjen måste kapas. Fy fan, check ut här, folkens. Har du rabis eller vad? Jag vet inte vad du tror att du håller på med här. En ung flicka är dräpt. Och du kommer hit och pratar om varulvar och vandrar historier. Varulven, ni har gående lös här i Nybo. Det är ingen vandrahistorie.